ingen plats, ingen plats. Här är gott om plats. Ta dig lite vin. Men jag ser inget vin. Nej, det finns inget. Det var inte så värst hövligt av dig att bjuda mig på det. Du, vet du vad det är för skillnad på en kopp och ett skrivbord? Det tror jag kan. Mm-hmm. Menar du att du tror att du kan komma på svaret på den? Ja, just det. Ja, men då får du väl säga vad du menar. Ja, åtminstone så menar jag det jag säger. Det är samma sak nämligen. Du, vad är det för dag idag? Den fjärde. Då går det 2 dagar fel. Jag sa ju att smör inte var bra för huvudvärket. Det är prima smör. Oh, hasselmusen har somnat igen. Jag sov inte. Jag hörde hela tiden vad ni sa. Men berätta en historia. Ja, gör det!